Tjena! Tjena tjena! Uh, här är uh, Timmy Carl Bertilsson 1995. Just precis! Eh... Mm. Uh, min egen Youtube-vlogg-kanal. Kroken under Sofia, Just det! Uh, uh, idag är jag... Uh, nu blir det fredagsmys, helg på gång här nu. Mm. Och, och ett kille. Nu blir det snacks på gång. Och det är det här. Det här är öl och cola, chips och dip här. Just det. Mm. det! Det är jättegott, hörni, för det. det är mitt liv. Just det. Mm. Eh, Idag är jag fredag. Datum 6 september är fortfarande idag. Just det! Mm. Nu är Friskhuset, eh, eh, har, har börjat, i länge sedan. Just det! Nu är det jättekul, för att eh, jag var dansare. Så. Nu är så är, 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 är musiklåt. Börjar på gång här nu. Ja. Först det här i vloggen är, är, nu. Ja. Sen, sen ska jag låta låt till sen. Ja. Det är bra. Det här vloggen är, är det om på er helgen idag. Just det. Det, det, det brukar jag göra så. Ja. Um, jo, om ni vill. Prenumerera på min kanal. Just det. Och lacka. alla länkar. Studio till mig. Just det. Och skriva. Och skriva kommentera. Hela på mig också. Och, och, och hela livet ska ni ska. Hela livet hur ska ni skriva Hur ska fortsätta med Kärleken Ett Par också eller Vill. Jag just det, på, mitt, på min mobil. Just det. Du skriver om mycket mer Kärleken Ett Par här på eh, kommentaren på JT eh, Studio appen. Så skriver in där, och, eh, och Youtube appen också. Det är bra. Eh, ni kan missa inte för det är några videor jag kommer ut. Så, det är bra. Eh, sök på mig, Timmys videokanal, och Sofia, just det. Nu har jag lovat eh, med sig, Karin hon vill eh, ring, ringdagen hela tiden om mig också vill. Och det eh, kväll och klubb ett också. Det, det, det kan du funka. Det ska, det ska vi fortsätta om det. Ja, det är bra. Vi kan höras i, på lördagskväll. Det skulle filma om om det. Det är bra. Nu kör vi om här låt. Eh, Musik. Låt nu. Ja, så har, har ni så trevligt fredagsmyskväll? Eh, om och, och er. Ja. Eh, det ska jag, jag göra också. Det är bra. Fortsätt med det. Fortsätt med det om kärleken. Nytta av nu. Nytta av kärleken nu. Och eh, njuta av livet också. Det är bra. Ja. Jag, jag älskar er allihopa. Eh, mina alla nya tittarna, vänner. Har jag. Och och från och för min Se också. Flickvän. Karin också. Men jag älskar dig också. Plus eh, Jag älskar dig Karin. Eh, så jag, jag är bra kvällen. Ja. Det är bara så. Hörru, så är det bara nu. Ja. Puss. Jag älskar dig, Karin. Min, min lilla älskade, Våra älskling, Karin. Ja. öppnar. Puss.